Ja, på Barsebäck så har vi satt igång med våran rivningsdrift och just nu så håller vi på och river allt radioaktivt material som finns inuti anläggningen. Idag ska vi få vara med om en milstolpe i vårt rivningsarbete. Idag ska vi såga loss nedersta sektionen på reaktortanken ifrån golvet. Den är en ganska stor pjäs, den väger cirka 70 ton. Den är ungefär 4 meter hög och 5 meter i diameter. När vi har sågat loss den så ska vi lyfta den väldigt försiktigt, väldigt sakta och säkert med hjälp av reaktorhalskranen. Vi kommer lyfta över den till en station där vi fortsätter det automatiserade rivningsarbetet. Det görs där med en automatiserad robot som skär den här bottendelen i mindre bitar. Och därefter packas de i stålcontainrar för vidare transport ut till mellanlager. Att riva Barsebäck är ju ett stort och viktigt arbete och du hittar ingen annan bransch där man tar ett lika stort helhetsansvar.